utsikten över Göteborg. 28 november. Ja. Och den måste det vara där, den där personen ska grejen. Där ser man lite. Ja. Ja. Älvsborgsbron där borta. Utloppet mot Tyskland, Danmark och ja, säger Erik här, ja. Han står på berget och visar. Ja, då har vi den. Ja, ska vi sakteligen ta oss dit. Ska man gå försiktigt på klipporna. Så. Ja, inte så tokigt, va? Det är fint. Och Erik han är... En utsikt är det i alla fall. Ja, den är ju inte stängd utan den är ju gratis. Kan man säga. Och där går han igenom sen färdfort. Men... Ja, han sa att det var stängt, ja. Stängt! Vi kollar utsikt. Kolla utkiken här. Ja, det gör vi. Ja, det tycker jag. Precis, inte någon mer. Det tror jag du... Ja. Oj. Oj, oj, shit. Vilket utsikt. Ja, det är klart. Ja, det är klart. Helt klart för 17. Ja. Ja. Det är Oskar Fredrik för tjejsan. Titta! Oj. Nu ska ni få se. Det tar sig, man måste hitta rätt väg att gå också. Vad fan, det är en klipper här. Hitta. Det är också Fredrik, tycker jag. Ja. Det är också Fredrik. Jajamän. Vad sa ni på Göteborg? Och Hagakyrkan där. Ja. Och domkyrkan. Domkyrkan har vi någonstans. Hitta. Kommer han också. Har du hittat den nu då?